Är man proffs eller? Ja, om du lägger dig på marken. Tror du det där är bra dämpning? Nej. Eller kan du lägga de här kuddarna över pianot? Skit på tagning. Om Jones står med kuddarna, ja, prova då. Det är sjukt. Akta, akta. Va? Vad fan? Jo. Mm, precis. Ja. Så jävla fräsch alltså. Stäm. Nej, det går inte nu just nu. Och dra på lite mer än vad jag brukar. Is this how it feels to love? And ooh, ooh, baby, I can't seem to get enough. Ja, bra tänk. Kan man också. Absolut. Ja, men ja, nästan. Baby, is this how it feels to love? Ooh, baby, I can't seem to get enough. Asså. Spine of mine is running round in circles and I don't know. Ooh, baby, I can't seem to get enough. Is this how it feels to love? Shit, bye-bye.